det är en släktkrönika som utspelar sig i finska Tornedalen i början på 80-talet. Och det är också en mordhistoria. Ja, ibland tänkte jag det. Jag var väldigt förtjust i idén på att börja med att påstå, för det är det första, det är ingen spoiler, det är det första som står i boken, att det är en mordhistoria. Men så tänkte jag, men vad händer om det är läsaren som måste göra hela jobbet? Nej, men jag tror att alla familjer är dysfunktionella. Men jag är väldigt intresserad, tror jag, alltid i mitt skrivande av liksom, arv och miljö och varför. Eller liksom, om vi blir de vi blir eller om vi är, redan är de vi är när vi föds. Så att jag tror jag kommer tillbaka till det hela tiden, liksom, det där utforskandet. Ja, men den äger rum på en bondgård och det är tidigt 80-tal, men det är kanske inte 80-tal så som vi tänker på det med liksom benvärmare och Madonna, utan det är liksom ett 80-tal. Ja, det här är en plats väldigt långt norrut och liksom en plats i liksom verkligen i periferin där tiden går mycket långsammare, så mycket av den här familjens liv känns som att det kanske pågår mycket längre tillbaka i tiden när det i själva verket är 80-tal, men samtidigt så börjar liksom samhället sippra in och visa de här barnen att det liksom, det förändring kanske är möjligt, att man kanske får drömma. men jag tänker på, utan att veta, så tror jag att jag försöker tänka på mitt skrivande så som jag inbillar mig att en kock tänker när den komponerar en måltid. Att man behöver ha, eller behöver, men man vill ha så mycket balans som möjligt, och då behöver man liksom de här olika smakerna för att skapa en helhetsupplevelse. Mm. Det här är min tredje roman och innan jag skrev den här hade jag en ganska lång paus när jag inte skrev. Och på den pausen hände det mycket saker, men en väldigt viktig sak som hände för mig var att jag fick barn. Och det gjorde att jag blev vuxen och att jag också började behandla mitt skrivande på ett mera vuxet sätt. Så att jag kan nog säga att jag kan skriva var som helst och när som helst. För innan jag fick barn så hade jag väldigt mycket, och alla författare är ju inte så här, men jag hade väldigt mycket, jag var väldigt vidskeplig, jag hade väldigt mycket pretensioner och väldigt mycket annat som liksom var i vägen för själva skrivandet. Men nu är jag mycket mer effektiv.